Vi är också vid Gatjehult. Det är den 18 april. Bladen har inte slått ut än, men saven börjar stiga. Då är det perfekt att bara ett hål i trädet. Sätta in en pinne med en skåra i. Så fånga upp björksaven med en hink där. Jag fram och kolla här, ser man hur det droppar där ner. Den här björksaven är jättebra för att förhindra cancer. Framförallt så har de sett det att den hämmar upp cancers tillväxt. Men även för att hålla sig pigg och få i sig näringsämne. Så passa på att ta fram lite björksav. Glad påsk!